Utan. Och vi övergår till att debattera svaret från socialminister Lena Hallengren, Socialdemokraterna, på interpellation 264, ersättningsnämnden av Carina Ståhl Herrstedt, Sverigedemokraterna. Varsågod, ministern. Ja, tack så mycket, fru talman. Carina Ståhl Herrstedt har frågat mig om jag avser att följa upp och utvärdera ersättningsnämndens arbete för att möta den kritik som framkommit och därigenom också klargöra varför så många fick avslag, speciellt mot slutet av behandlingsperioden. Ja, behandlingsperioden. Det som vårdmässigt. Förlåt. Ersättningsnämnden var en myndighet som bildades den 1 januari 2013 för att besluta om ersättning till personer som utsatts för övergrepp eller försummelse av allvarlig art inom den sociala barnavården mellan åren 1920 och 1980. Bakgrunden till nämnden var den så kallade vanvårdsutredningen som tillsattes 2006 av den dåvarande socialdemokratiskt ledda regeringen. Utredningen lämnade sitt slutbetänkande 2011, varefter den dåvarande regeringen men tillsammans med Socialdemokraterna, Miljöpartiet och Vänsterpartiet kom överens om att bland annat inrätta myndigheten. Ersättningsnämndens uppdrag var tidsbegränsat och upphörde den 30 juni 2016. Ersättningsnämndens verksamhet var reglerad i lagen om ersättning på grund av övergrepp eller försummelse i samhällsvården av barn och unga i vissa fall. För rätt till ersättning uppställdes i lagen två krav. Den enskilde behövde dels visa att han eller hon varit omhändertagen för samhällsvård enligt vissa angivna lagar under den här perioden 1 januari 2020 till och med 31 december 1980. Dels presentera bevis på att han eller hon i samband med vården varit utsatt för övergrepp eller försummelser under placeringen i samhällets vård. Myndigheten beslutade under åren 2013-2016 om att bevilja ersättning i 2210 ärenden. Ersättningsnämndens uppdrag var ytterst att ge ersättning för det som aldrig fullt ut kan ersättas. Inget kan kompensera de personer som utsattes för vanvård och försummelse inom den sociala barn- och ungdomsvården. En förlorad barndom eller ett livslångt trauma kan inte mätas i pengar. Jag kan konstatera att ersättningsnämndens uppdrag är utfört enligt den breda politiska överenskommelse som gjordes. Tack. Tack så mycket. Och då går ordet till Carina Ståhl Herrstedt, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack ministern för svaret. Jag instämmer i vad ministern säger om att ingenting kan kompensera för vad de här personerna utsattes för och att en förlorad barndom eller ett livslångt trauma inte kan mätas i pengar. Här handlade det om en moralisk upprättelse. Och en av de anledningarna till att jag lyfte den här interpellationen var att i december förra året så rapporterade media om att ett 80-tal kommuner hade fått eller skulle komma att få stämningsansökningar på mångmiljonbelopp. Och hur advokater runt om i landet var djupt chockerade över vad många hade utsatts för under kommunernas ansvar. Och det handlade om allt från övergrepp, vanvård, försummelse och direkt felaktiga omhändertagande. Men att nu så många har valt att istället stämma sin kommun, alltså det är ju högst sannolikt en konsekvens av att närmare 54% av de som sökte ersättning från ersättningsnämnden faktiskt fick avslag. Och därför så menar jag att det finns ju all anledning att följa upp och utvärdera ersättningsnämndens arbete och också varför så få av de anslagna medlen faktiskt användes. Så det är ju fullt rimligt att efter så massiv kritik som faktiskt ersättningsnämnden har fått också utvärdera arbetet. För många av dem som vanvårdades och hoppades på någon form av moralisk upprättelse så förvandlades förväntan och hopp till ett avslag som faktiskt lämnade djupa sår efter sig. Så djupa att många av dem önskade att de aldrig ens hade sökt den här ersättningen för att på så sätt då hade sluppit att riva upp gamla sår genom att berätta sina fasansfulla upplevelser inför jurister, psykologer och bandspelare. Och fru talman, att som vuxen, djupt ärrad, inspelad och inför främmande och bedömande människor berätta om till exempel sexuella övergrepp i en barndom som man länge har försökt att förtränga. Alltså det är ingen lätt uppgift, det är snarare grymt modigt. Och när man då efter detta modiga steg så kommer ett brev på posten med ett avslag helt utan möjlighet att överklaga. Så det är inte svårt att sätta sig in i den känslan att det inte blir trodd. Alltså samhället har svikit dessa människor, inte bara en gång utan två gånger. Så hanteringen av detta menar jag är på
alla plan under all kritik. Men inte ens med facit i hand så verkar det finnas en vilja att utvärdera. Jag trodde ändå att det var viktigt för regeringen att utvärdera alla typer av verksamheter och myndigheter för att på så sätt säkerställa att allting faktiskt har blivit som man har tänkt. Annars är det ju ganska lätt att ta för handen och tro att det ur regeringens synpunkt i detta fall blev precis som man hade tänkt, därför att regeringen ville ju inte ens från början ersätta de som hade vanvårdats utan mer eller mindre tvingades till att ändra sig. Fru talman, ministern säger alltså i sitt svar att ersättningsnämndens uppdrag är slutfört enligt den överenskommelse som gjorde. Men min fråga är då, blir ändå varför det sitter så långt inne att utvärdera den här verksamheten. Alltså, var inte syftet att så många som möjligt skulle få just upprättelse i den mån det nu är möjligt? Att så många kommuner nu stäms hade kunnat undvikas om regeringen hade tagit det ansvar som borde åligga dem. Vi vill alltså se en ny genomgång av de fall som har fått avslag och den ersättning som så många har haft rätt till också ska utbetalas. Jag kan inte se faktum att kommuner nu stäms som något annat än ett misslyckande från regeringen och ersättningsnämnden. Och min följdfråga blir därför hur ministern ser på det faktum att kommuner nu stäms. Tack, socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Ja, tack så mycket, fru talman. Det var ju inte en fråga i interpellationen om hur jag såg på att kommunen nu stäms. Däremot så kan jag säga att det var ju en riktigt lång process. Under 10 års tid kan man väl säga, från att Göran Johansson, som han då hette, fick uppdrag av dåvarande folkhälsominister Morgan Johansson att sätta igång själva vanvårdsutredningen. Den i sig var ju väldigt viktig för många. Det fanns en del som jag sen mötte i min roll i socialutskottet som också menade bara att få ha blivit lyssnad till, att få vara med i den här vanvårdsutredningen, att någon tog dem på allvar. För en del var det kanske det viktigaste. För andra var det offentlig ursäkt som sen skedde. För ytterligare andra så var det också en fråga om att få gå vidare och göra en ansökan till den här ersättningsnämnden. Och det började som sagt med vanvårdsutredningen. Det var ett omfattande arbete som bedrevs. Sen kan man väl säga att det är ju också ganska talande för att det var en väldigt bred uppgörelse. Det var en regering som gav uppdrag om vanvårdsutredningen. Det var en annan som tog emot den och som också såg till att det blev en upprättelseutredning. Och det var en bred överenskommelse om att man skulle gå vidare med upprättelseutredningens förslag. Det tog 10 år att göra allt detta och nu är det 4 år sedan själva ersättningsnämnden hade avslutat sitt uppdrag. Det som jag tycker är, och jag kan inte stå och uttala mig om huruvida varje enskilt fall var en korrekt bedömning. Det vore ju att överpröva just ersättningsnämnden och den myndighetsutövning som de gör. Och det är inte det jag ska göra. Jag ska inte göra det, men även om jag hade fått det så hade det ju varit en omöjlig uppgift. För det är klart att det är en väldigt speciell situation för den här ersättningsnämnden att lyssna till den enskilde. Jag vet, efter den roll jag då hade som oppositionsföreträdare, att man ansträngde sig väldigt hårt när det handlade om att se till att det fanns olika former av stöd, psykologiskt stöd, andra typer av stöd, för att man vet att den som ska dit och berätta om någonting både kan behöva stöd för att våga, orka och kunna berätta, men också kanske stöd efteråt. Det var någonting som jag minns att vi talade väldigt mycket om och ville försäkra oss om, att ersättningsnämnden inte var den där traditionella domstolsförhandlingen där man kommer och förväntas ge svar och det är någon som lite kallt kanske ställer frågor, utan att det var viktigt för oss i alla fall. Däremot så deltog vi ju inte i själva det arbetet. Ingen vet ju hur många barn det är som historiskt sett har farit illa inom den sociala barn- och ungdomsvården. Det var ju ett försök både att kartlägga detta, få någon slags uppfattning om det. Upprättelseutredningen som då skulle förbereda och säga hur kan man få upprättelse. De försökte på något sätt fastställa, men landade i att kanske mellan 2 000 och 5 000 skulle komma att ansöka om en ersättning och någonting däremellan skulle också kunna beviljas. Samtidigt så var det ju viktigt så att det var uppskattningen och var väldigt osäker. Och jag vet att redan då så väcktes frågan, varför är det så många som beviljas i början och varför är det färre som beviljas mot slutet av den här perioden? Det var också en fråga som Carina Ståhl-Herrstedt ställde i interpellationen. Och
Jag fick ju förstås gå tillbaka lite grann också för att se att min minnesbild stämde. Men det är ju så att det var ju... Dels är det säkert så att den som känner sig väldigt förberedd, den både inkom tidigt, men det var också lättare för nämnden att börja med det som man ansåg vara tydligt. För det skulle vara av allvarlig art också, det som skulle kunna ersättas. Och det gjorde ju också att de mer svårbedömda landade lite mer mot slutet. Som en förklaring, jag vet inte på de enskilda fallen, men det är i alla fall förklaringen till och svaret på den andra halvan av Carina Ståhl-Herrstedts fråga. Tack. Tack, Carina Ståhl-Herrstedt, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack ministern för svaret. Faktum är ju att orimliga beviskrav ledde till att så många som 54% av de som hade vanvårdats och sökt ersättning fick avslag. Och det är ändå i någon mening skam för Sverige. Alltså statens tanke måste ju i det här fallet ändå varit att säga att vi erkänner att det ni har blivit utsatta för är fel och vi tar avstånd från det. Och gör då på detta sätt moraliskt visa det genom ekonomisk kompensation för allt man har fått utstå. Och då blir det ju problematiskt när hälften av dem som ansöker om det inte får det här erkännandet. Ministern nämner själv Göran Johansson som ledde vanvårdsutredningen, och han var också starkt kritisk till att det var så få personer som beviljades ersättning. Och när en så insatt person visar sig vara så skeptisk till de beviskrav som faktiskt ställdes, så kan man ju konstatera att det uppenbarligen har ställts för höga beviskrav på den som har utsatts för vanvård. Endast fall, som ministern säger, av allvarlig vanvård som var väl dokumenterade och detaljerade har kompenserats. Och detta tror jag egentligen strida mot ambitionen att bedömningarna skulle vara generösa. Istället så gjordes komplicerade bedömningskrav det omöjligt för många att få ersättning. Först var den sökande tvungen att visa att han eller hon hade vanvårdats under den, eller varit placerad under den tiden de här hemska vanvården inträffade. Och sedan skulle man också bevisa att fosterföräldrarna eller barnhemspersonalen inte agerat för att förhindra det. Och dessutom så skulle man kunna bevisa att detta också var sant. För annars så kunde man dömas för förtal. Och detta blev ju problematiskt i sig, därför att det fanns ju inte ens någon dokumentation. Och det ställde ju till det för jättemånga. Att endast 46% har fått ersättning, det är ju en skamligt låg siffra när man har hög ambition med någonting. Än en gång, fru talman, så menar ministern att ersättningsnämnden har gjort det uppdrag de var satta att göra. Och följdfrågan blir ju då, hur vet man det? Hur vet man det när det inte har gjorts någon form av utvärdering alls? I nästan alla andra sammanhang så görs det en utvärdering. Det skrivs rapporter. Man ser till att pengar används på rätt sätt och att beslut som är fattade också genomförs. Men här vill man inte göra någon översyn eller någon utvärdering. Och det borde inte ha funnits några som helst budgettekniska skäl i alla fall. Därför att oavsett om alla som sökte hade blivit beviljad ersättning, så hade man ändå kunnat hålla sin budget. Och då blir det ju väldigt lätt att tro att det faktiskt snarare har varit ett tydligt incitament att regeringen var så negativa från början till att ersätta de som hade utsatts för detta. Men som sagt, nu stäms istället en massa kommuner runt om i landet. Så det skulle liksom ändå vara intressant och höra ministern om inte hon själv anser att det går ju att se som ett misslyckande att man nu istället väljer att stämma kommunerna för att det systemet som var tänkt att ersätta dem inte fungerade. Eller i vart fall åtminstone att ministern kan svara på frågan vad det är som gör att just denna myndighet inte granskades eller följdes upp. Tack. Tack så mycket, socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Ja, tack så mycket. Jag tror det är viktigt att säga att det var ju frågan om en moralisk upprättelse, och det var ju också en uppgift att se till att hitta någon form för hur upprättelse skulle ske. Jag tycker inte vi ska använda ordet skamligt i det här sammanhanget. Det har varit otroligt stora ansträngningar för att i en mycket svår situation försöka, och vi talar ju om fall som är nästan upp till
i det fallet 90 år gamla. Så det är klart att det både är svårt för den enskilde ibland att få den typen av bevis, även om det inte var någon som efterfrågade skriftliga protokoll i alla sammanhang, så tror jag inte man ska förstå det. Men man ska också förstå att det finns människor som inte längre lever som blir anklagade och som inte heller kan ge sin version. Så det är klart att det var ett väldigt, väldigt svårt uppdrag. Det var också därför det var en särskild utredning som fick titta på hur ska upprättelsen kunna ske. Att den kunde ske i flera olika former, och som sagt var flera av de som är berörda har ju lite olika uppfattningar förstås om detta. Jag menar att ska man utvärdera om det har gått rätt till, så är det ju i princip, Carina Ståhl-Herrstedts förslag går ju i princip ut på att då skulle regeringen eller någon annan på något sätt se om ersättningsnämnden gjorde rätt bedömning. Och ja, min uppfattning är att det är inte möjligt att göra det. Nästan 5000 samtal som har spelats in, som har förts, det har handlat om allt ifrån att läsa underlag. Jag menar, det var 5000, detta tog 3-4 års tid. De fick också förlängt för att de skulle ha tid att göra ett gediget arbete. Det fanns inga begränsningar rent ekonomiskt. Återigen, det skedde regeringsskiften här emellan, så detta här är inte en fråga som handlar om att någon vill eller inte vill, utan genuint väldigt svårt. En stor ansträngning har gjorts. Men att vi skulle kunna gå igenom alla fall i efterhand och se om de jurister som är utsedda har gjort rätt bedömning eller tolkning utav... det gör vi ju inte i andra domstolsärenden, att vi går in och säger nu har domarna dömt fel i alla de här fallen, utan vi har en lagstiftning. Nu heter inte detta domstol, det är ett ersättningsnämnd, men det är ju en motsvarande konstruktion. Så att jag ser inte att vi kan utvärdera de enskilda fallen, men det är också så att syftet var att det skulle vara de händelser som övergrepp eller försummelse av allvarlig art. Det var medvetet som man skrev på det viset, för att utredningen menar att det fanns anledning att ändå vara försiktig att låta allt för många olika situationer, utan det skulle ändå kunna vara hanterbart både för den enskilde att veta, kan jag omfattas av den här situationen, är det relevant för mig att söka, men förstås också för nämnden att kunna följa uppdraget. Och för att inte ersättning skulle förlora sitt symbolvärde som bekräftelse och som upprättelse, så skulle den förbehållas som allra allvarligaste formerna. Det var ju en ersättning som dessutom var de samma för 250 000 kronor i varje fall, där man tilldömdes en ersättning, och också någonting som diskuterades. Borde alla verkligen få samma? Ja, men det var allvarlig art, och det handlar inte om att värdera hur allvarligt var det för dig, utan nu tilldöms du den här ersättningen. Och jag menar att det var ett gediget arbete, ett väldigt seriöst menat arbete som gjordes och som avslutades för 4 år sedan. Och vi har inte för avsikt att, och jag ser inte möjligheten att pröva de tolkningar som man har gjort med koppling till lagen. Och återigen, upprepar mig själv känner jag, men det är ju liksom inte ett underlag. Det är ingen som säger jag kryssar i de här 3 kriterierna, utan det kunde ju ta många timmar förstås att få inhämta tillräcklig kunskap. Att göra om det på något sätt och kunna se om man gjorde rätt, jag ser inte det som möjligt. Tack, Carina Ståhl-Herrstedt, Sverigedemokraternas slutanförande, varsågod. Tack fru talman och tack ministern. Jag förstår såklart det komplexa i detta och att det handlar om bedömningar. Kritiken har också varit att de här bedömningarna har landat alldeles för snävt, och att det kanske inte handlar om att man ska titta på exakt vilka bedömningar som nämnden har gjort, utan hur det var utformat från första början och ta lärdom av det. För mig är det inte helt otroligt att vi skulle hamna i en sån här situation om x antal år framöver heller, tyvärr. Och då kan det vara bra att ha utvärderat en verksamhet som sådan. Det är två skilda saker, tänker jag, att utvärdera verksamheten och dess arbete och sen att lyfta upp alla fallen, vilket jag också har tyckt att man borde göra. Så att det har ministern alldeles rätt i. Och jag förstår det svåra i att det är 90 år gamla fall, och då förstår kanske folk också det svåra när jag säger att det är alldeles för stor bevisbörda som har legat på dem som skulle ta fram de här bevisen och dokumentation som var 90 år gamla. Det är inte alldeles jättelätt. Men jag har förstått att det inte kommer att bli någon utvärdering. Det jag ville lyfta var kanske framför allt att med tanke på att det blev som det blev, så stäms nu kommunerna istället. Och med tanke på att vi då hela tiden från Sverigedemokraternas sida
har haft synpunkter på ersättningsnämnden och inte ville lägga ner den som enda parti som stod emot det beslutet, så kände jag ändå att jag måste gå upp här och ställa frågan åtminstone, eftersom det blir den här krocken, att man istället stämmer kommunerna nu, att någon annan får ta smällen för ett arbete som borde vara gjort. Men jag vill avsluta med min replik med att säga att jag lider om alla de som gick igenom den här processen, och det vet jag att det är fler som gör, för att sen mötas av ett avslag. Jag vill också önska dem lycka till som faktiskt orkar ta striden en gång till. Och sen får jag väl ändå beklaga att det ändå inte finns någon stöd för utvärdering. Tack så mycket. Tack så mycket, socialminister Lena Hallengren. Slutanförande, varsågod. Mm. Ja, tack för talman. Det som tycker jag är viktigt att säga att 2210 fick en ersättning, så att hade det varit en omöjlig uppgift att prestera något typ av underlag, så skulle vi ju inte ha landat på de nivåerna heller. Jag vill också säga, om jag minns rätt, jag reserverar mig lite grann, men det var också så att man skulle kunna också hänvisa till de berättelser och de vittnesmål man hade givit till vanvårdsutredning för att inte alltid behöva återupprepa det igen. Så det var inte alltid en fråga om att allting skulle vara skriftliga bevis, men det är klart att det på olika sätt ska göras troligt. Jag vill också säga att det fanns de som menade att vi kanske inte skulle försöka oss på det här, för det skulle bli så svårt. Det är svårt med gränsdragningar, och det är det det är. Jag är glad att vi gjorde det, att vi inte sa, eftersom det är så svårt så är det bättre att vi låter bli, för då är det ingen som säger varför hamnade jag på fel sida. Någonstans dras gränserna, och jag tror att Carina Ståhl-Herrstedt har rätt i att vi vet inte hur framtiden ser ut och vilken typ av motsvarande upprättelse som skulle kunna komma att ske. Desto viktigare att vi i kommande interpellationsdebatter pratar om den framtida och den nutida sociala barn- och ungdomsvården. För det är ju också någonting som vi också lovade och sa, att vi måste göra allt vi kan för att barn och unga inte återigen ska utsättas för den här vanvården som vi återigen, vi vet inte hur många. Göran Johanssons vanvårdsutredning är ett otroligt viktigt dokument för historien. Och alla de som fick ersättning för dem var det förstås viktigt, även om jag vill återupprepa det som jag sa inledningsvis. Det finns förstås inga pengar i världen som kan betala lidandet eller kompensera det trauma som man kan ha upplevt. Tack. Tack så mycket. Därmed var debatten med anledning av interpellation 264 av Carina Ståhl-Herrstedt, Sverigedemokraterna, angående ersättningsnämnden.